Svårt att sålla informationsflödet. Hela vecka 46 kommer vi bibliotekarier att hålla korta lunchföreläsningar på vår scen där du får höra berättas om hur man kan använda våra verktyg på bästa sätt. Det är ju bara att googla, eller? Är det verkligen så enkelt? Jag och Fredrik går igenom grunderna i Google Scholar. Varför måste jag referera? Det är ju så svårt. Jag visar dig olika referenstjänster och förklarar varför du måste referera. Att kunna skilja på mitt och ditt borde vara en självklarhet. Men upphovsrätt är inte alltid enkelt. Jag reder ut begreppen. Sök som en forskare. På 15 minuter ger jag dig tips på hur du kan söka med finess. Det är lätt att vara källkritisk i teorin. Men hur vi gör i praktiken, det ska jag prata om. Välkomna!